Programmet presenteras av Kopparbergs bryggeri. Malin Sjöberg är förstås nöjd efter 3-1 mot Kristianstad. Fick jag straffmål också? Mm. Det var skönt. Riktigt skönt faktiskt. Det var en rolig känsla att få göra straffmål faktiskt. Jag gillar det. Du, hur tycker du matchen var då? Vi har kontroll i första. Vi släpper in dem lite i andra tyvärr. Ger dem lite chanser. Ger dem 2-1. Gör lite för nervös kanske. Men sen får vi straffen då. Så vi sätter 3-1 och då är det lugnt igen. Känns det som. Det var rättvisa 3 poäng. Ja, jag tycker det. Om man ser över hela matchen så tycker jag det. Vi släpper in dem som sagt, men tar tillbaka det och så har vi kontroll på matchen. Och första halvleken, det är många som pratar om, det var riktigt bra. Ja, första halvleken var roligt. Det var fart och fläkt. Vi låter dem inte låna bollen så mycket och mycket initiativ. Folk löpte så att, ja, jättehärlig halvlek. Och nu möter ni då nästa match Linköping. Mm. Det blir lite tuffare kanske? Det blir ju väldigt mycket tuffare skulle jag vilja säga. De är ett bra lag och vi får ta med oss första halvlek och farten och även förra halvleken, sista halvleken förra matchen. Och tar vi med det så kommer det nog bli en bra match.